Hej, där är Lotta. Hej, jag heter Karl. Och vi är på spåret. Mot Filipstad, precis som Nils Eriksson en gång var. Ja, och som ambassadörer då för Filipstad, en på livstid. Och en på dödtid. Ja, så tycker vi att ni ska ta er tid och ta reda på vad Filipstad har att erbjuda. Välkomna. Bestämmer du dig för att bo i Filipstad får du mer pengar över och nära till allt. Inte en lapplisa så långt ögat kan nå. Pendla 6 mil på 45 minuter. Billigt och rymligt boende. Lediga, sjönära tomter. Long life learning. Förskola. Grundskola. Gymnasie. Högskola och lärcentrum. Obligatorisk simundervisning från 7 år. Här lär sig alla att simma. Billig barnomsorg på kort avstånd. Toppbibliotek för både barn och vuxna. Med fjärrlån får du möjlighet till boklån i hela Sverige. Både tid och råd till flera fritidsaktiviteter. Säfsen 6 mil och Sälen 24 mil nära. Fynda på Sveriges största NASAR-sammankomst, Oxhälja. 150 000 besökare varje år. Intresseklubben noterar att Nils Ferlin, diktaren, och John Eriksson, propellerns uppfinnare, båda har bott i Filipstad. Precis som vi hoppas att ni säger att ni gjort när ni är 80. Nu förstår ni kanske varför vi är ambassadör just för Filipstad. Karl-Jan, han bor ju där och jag är på besök titt som tätt. Och kan då bland annat se Nils Ferlin. Om man inte äter rosbågar eller knäckebröd. Du förresten, när ska vi gifta oss? Ja, fredag så blir det i Filipstad. Kan ni ge er på?